Hej, jag heter Fatmir Soyemeti och idag ska ni få vara med mig på gymmet där jag ska visa hur man kan träna som blind. En man med träningskläder står i en idrottshall med gymutrustning i bakgrunden. I sin ena hand har han en vit käpp. Nu står jag då vid en fristångsplattform där man kan köra knäböj, marklyft, frivändningar, allt möjligt som man kan göra med en helt vanlig fristång. Och de här plattformarna finns ju på de allra flesta gym. Om de finns så är de väldigt bra, för att det är för det första materialskillnad på underlaget. Så där jag står nu är utanför plattformen, då är det gummi, någon sorts gummiaktigt. Sen är det mitt på plattformen är det träaktigt. Och står man då precis som man ska stå mitt på plattformen, då har du gummi till vänster om dig. Och så har du gummi till höger om dig. Och det är egentligen där själva viktskivorna landar. När du kör en marklyft till exempel, när du släpper ner på golvet, så kommer de att hamna på gummiskivorna. Och då vet man, man kan känna med händerna på träplattformen till exempel, vet man att man står i mitten exempelvis. Det är ganska bra. Sen de här ställningarna är också väldigt bra att använda, som finns på de flesta gym, sådana här lyftarställningar. Och då kan man ju ställa in höjden på hur högt man ska ha själva hakarna till eller racksen till skivstången. Nu är de här ganska bra höjd för mig, och jag brukar när jag kör knäböj till exempel, så vill jag ju ha skivracksen i ungefär axelhöjd på mig. Och då kan jag bara gå fram här och känna, sätta min högra axel mot. Då vet jag att det är precis i höjd med min högra axel. Och då vill jag ju veta såklart att det är samma på andra sidan, till vänster. Att det är lika högt. Och då kan det vara svårt att känna. Men då är det så smart att de här är satta i hål på de här ställningarna. Och då kan man känna på hålen. Räkna med fingret 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och så vidare hela vägen ner. Och då kan man komma ihåg hur många det var där, och så gör man likadant på andra sidan. Räknar hela vägen ner. Och då vet man, ja men de står på samma höjd. För det är ganska bra att de står på samma höjd när man sen sätter dit stången. Vilket jag kommer göra. Jag sätter alltid min käpp bredvid här, och då vet jag var den är. Jag utgår alltid liksom ifrån min käpp, så att jag vet alltid var den är någonstans. Böjer mig ner, tar upp stången och sätter den här. De här stängerna, också speciellt, för de finns i olika vikter. Man brukar kalla, det finns ju en så kallad olympisk stång, då är det 20 kilo stång. Man kan känna oftast det här på sidan, vad det är för vikt på denna. Och man kan också känna på själva stången hur bred den är. 20 kilo stången är ju bredast. Det här är en 15 kilo stång. Sen finns det 12 kilo stång också. Men de allra flesta kör med en 20 kilo stång när man ska köra knäböj eller marklyft eller annat, och det blir liksom bättre för greppet och sådär också. Man sen ska lasta på med vikt här på såna här ställningar som den här, så finns vikterna oftast här bakom. Så känner jag på stången här var jag har satt den, följer den efter, och så finns det massor med olika vikter här, och de här vikterna kan se väldigt olika ut beroende på vad det är för fabrikat och märke och sådär. De här, just de här Eleco-vikterna, de har ju faktiskt olika färger också. Så nu ser inte jag vad det är för färg, men det är en annan färg på den jämfört med vad det skulle vara på en annan. Så har man färgseende så kan man också lära sig att veta vad det är för färger. Men det fina med den här vikten är att jag då kan känna med fingret här att det här är en 10. Etta och nolla. Och då känner jag efter, kommer jag ihåg att min skivstång är här. Smäller på den hela vägen in. Man lär sig efter ett tag att känna skillnad på vikten. När man får ta upp dem i handen liksom. Beroende på vad det är för märke så kan de vara olika
tjocka eller smala de här vikterna också. Så man lär sig det med tiden också. Nu har jag hittat ett lås. Det är ett enkelt greppslås som man trycker in och låser in här. Vilket gör att den inte åker ut så lätt. Och det är alltid bra med säkerhet, framförallt när man ska köra sånt här. När jag sätter på låset så sätter jag den såklart längst ut på skivstången och sen får jag in den och då sitter den utanför vikten. Så den håller ju vikten på plats. När jag sen ska börja köra min övning då i knäböj i detta fallet, då kan jag ju gå fram, känna hur känns det här framme, hur mycket plats är det. Finns det någonting i vägen här så att jag kan liksom gå in med vikten enkelt. Jag kan backa tillbaka lite här bak, känna hur långt är det bak till kanten. Bara veta, det är gott om plats här till exempel, nu vet jag det. De här skivstängerna är inte alltid mitt på, då kan man känna här med handen. Det är mer plats utanför ställningen på höger sida nu till exempel än på vänster, då kan man flytta den lite mer. Så att den är mer centrerad. Då får jag precis plats med två fingrar var utanför. Då vet jag att den är i mitten. Och då kan jag också utgå ifrån skivstången. För att skivstången har ju... Den känns annorlunda. Så i mitten är den helt slät. Men ute på axelbrett ungefär. Lite mer än axelbrett. Då är det räfflat. Och då kan man ta tag i stången. Gå in under. Sätta den på axlarna och lyfta, då vet jag att jag har den mitt på kroppen liksom, och att det är lika mycket stång på båda sidorna. Ta ett par steg bak, och här är viktigt att man inte backar för långt bak, för då kommer man ju tappa var ställningen är sen när man ska lägga tillbaks den. Gå ner ett knäböj och upp igen, och nu ska jag lägga tillbaka stången. Gå bara rakt fram. Känn efter försiktigt här. När du är i ställningen, bara ner och backa ut. Det tar ju lite tid att träna och förstå vad man gör. Men känn efter försiktigt. Lägg inte på för mycket vikt från början. Känn efter, kör utan vikt helt och hållet. Känn så att det känns rätt, så att det känns bra. Det är så jag lärde mig en gång i tiden. Ska man då göra ett knäböj bara för att ta övningen i sig? Och det känns konstigt, man märker att ja, men jag kommer inte ner tillräckligt mycket eller tillräckligt långt. Man kan till exempel ta två viktskivor som man kan ha under fötterna. Då sätter vi den på trädäcket här. Så man får se till så att de är lika långt fram. Då sätter jag hälarna på vikt på skivorna. Och då är det mycket lättare att komma ner här i en knäböj än vad det var annars. Det är lite som att få ett par jättehögklackade skor. Då blir ju liksom själva rörelsemönstret lite lättare. Med att jag kommer ner lite lättare där och upp igen. Så det är ett bra knep att använda. Och dessutom, har man då satt de här två här, då vet man exakt var man är. Och anledningen till att man vill ha den här, det är för att man vill just få upp hälarna lite högre upp. Så att annars om man har dålig rörlighet så går man ju upp mer på tårna och får jättedålig balans istället. Det är också viktigt här att då förstå och veta att kör man på en sån här plattform, då har man ju ganska mycket plats här. Helt för sig själv. För det är också lite gymvett och etikett att de som är här ute utanför plattformen, när de går förbi här, då kommer de inte gå igenom din plattform här. Utan det, står du här och tränar, så är det din plattform, det är din space. Och då kan du känna dig säker i dina rörelser också. Det är därför är sådana här plattformar bra. Har man inte tillgång till en plattform här, som vi har här idag, så kan man istället ta med sig en tejp och tillfälligt tejpa ett litet område. Och ser man då lite färger, lite grann, då har man ju stor nytta av det. Kan man
använda det till orienteringen istället. De här vikterna finns ju lite överallt och sådär, så man får känna efter, man får klämma och ta på saker och ting. På gymmet är det verkligen ingen... Man ska inte skämmas för att liksom känna efter och ta på saker. Det finns också lite olika appar man kan använda som hjälpmedel till exempel. Om det nu skulle vara så här att den här skivan här inte gick att känna vad det är för vikt. Att det till exempel är en 2,5 tror jag. Så kan man ta fram exempelvis, jag har ju två olika appar. En som heter Seeing AI och en som heter Be My Eyes. Och då brukar jag placera den här på golvet så här. Och sen öppna Be My Eyes. Då öppnar jag den delen av appen som heter Be My AI. Så jag ringer inte en volontär idag. Utan jag använder Be My AI. Riktar in kameran ungefär. Sen tar jag en bild på skivan. Så tar den en liten stund. Då berättar den för mig här. Det står att på golvet står en viktplatta som är, och det står Leico och att det är 2,5 kilo. Då vet jag att det är 2,5 kilo på den. Så det är ett knep om det finns såna här viktskivor som inte går att känna på. Utan det är bara text på dem som inte är taktilt. Så kan man använda olika appar istället. Man kan faktiskt även använda den appen för att orientera sig. Man kan också ta en bild på till exempel en maskin eller som den här plattformen här. Man får rätt mycket information om omgivningen när man tar en bild rakt fram med den appen. Så det kan jag verkligen rekommendera. Och då vet jag vad min skivställning är. Då vet jag ungefär var jag har lagt min käpp. Ta käppen och gå vidare till nästa övning när jag är klar med denna.